Ja, nu har Carrie beställt en big box. Hon ska ju flytta till Australien. Den ser ut så här. Jävligt smart koncept. Alltså de kommer med den här stora boxen. Så har de en liten truck här bak då. Vad det är, som liksom levererar. Jag tror det kostar så här $70 i månaden någonting. 75 kanske. Det är ändå rätt billigt. Och då får du den här boxen levererad. Big box. Du fyller den med dina grejer och sen så hämtar de boxen. Och här i huset, det är ganska smart.